Hej, hej! Johan heter jag fortfarande och kanske kommer direkt från videon där vi visar hur man skapar ett schema på kursplanering.se. Här har vi i alla fall ett schema som innehåller massa lektioner, det är 30 stycken visar det sig. Och jag tänkte nu visa en ny funktion på kursplanering.se som nämligen är att man kan skapa delplaneringar som man sätter upp till en större planering. Och för att göra det här så går vi till Add Content. Jag är inloggad med ett lärarkonto. Add Content och Kursupplägg. Jag inte borde heta någonting annat nu, men det gör det inte. Det här får heta Matte 2B Introduktion till exempel. Eller repetition kanske. Repetition. Det här är ett delupplägg. Ett delupplägg. Varför inte? Upplägg för kursen 2B. Matte 2B till och med. Jättefint. Och här skulle jag kunna då säga att det här är matte 2B. Det är ganska snällt att säga det till, markera det för andra lärare så att de kan veta vad den här planeringen tillför och sådär. Här har jag en tom planering just nu och jag kan lägga till avsnitt i den som kan vara sådär träna negativa tal, det kan vara träna bråkräkning, gå igenom kursinnehåll och bedömningsmatriser, kanske en diagnos först. Och sen har vi en lektion där vi går igenom resultat från diagnos. Sådär. Så här ser min repetition kan vi säga. Och sen vet jag att träna bråkräkning brukar vara ganska knepigt så jag vill lägga två lektioner på det. Då skriver jag kommatecken 2 efteråt. Här. Och sen klickar jag Add Sections. Kanske står det lägg till avsnitt på kursplanering.se på riktigt. På mig hoppas. Då har det dykt upp här diagnos, de här sakerna med olika storlekar heter det. Och nu har vi fyllt totalt 6 lektioner. Vi skulle kunna fylla totalt 6 lektioner om vi vill det. De här avsnitten är sina egna sidor. Nu öppnar jag en ny flik. Diagnos här. Här skulle jag kunna lägga in en beskrivning, lägga in resurser och massa saker för att beskriva vad diagnosen handlar om. Låt mig faktiskt göra det. Jag lägger in en dummy-text här som ska förklara för eleverna vad diagnosen är till för, varför vi gör det här. Och här borde den här faktiskt ha klonat med matte 2B. Men det gör den inte. Inte ännu. Det är en av grejerna jag jobbar med. Så diagnos, jättefint sådär. Sådär. Här har vi det. Och jag lägger till en resurslista också. Varför inte? Resurser. Jag tror att vi har någonting. Där, jättefint, så där kör vi. Sådär. Åh nej, okej. Det får jag fixa sen. Det blir lite upprepningar. Så ska det se ut. Kan vi låtsas. Sådär. Nu har jag fläskat på det här avsnittet. Flash out heter det på engelska. Gett det här beskrivning och jättefint. Så skulle jag kunna göra med alla de här avsnitten som ingår i min delplanering här. Matte 2B repetition. Jag behöver inte göra det här nu, jag kan göra det sen när jag vill. Nu har jag gjort en del av min planering. Nu gör jag en annan del. Add Content, kursupplägg. Skickar den hit. Och efter repetition så kanske jag vill gå igenom linjära funktioner. Då ska jag matte 2B, linjära funktioner. Tioner, sådär. Och här kan jag igen skriva en beskrivning och säga att det här är en delplanering för en större kurs och hej och hå. Jag gör inte det just nu. Jag bara hoppar vidare och sparar för jag vill visa en annan sak här så småningom. Här, linjära funktioner. Och då har vi en planering här, delplanering som inte innehåller några avsnitt ännu. Precis som den här inte gjorde det. Och jag vill lägga till avsnitt i den här delplaneringen som kan vara sådär. Förstå vad räta linjer är, räkna ut lutning på räta linjer, hitta m-värde för räta linjer, problemlösning med räta linjer. Och jag vet att problemlösning vill jag lägga mycket tid på, så här har vi 3 stycken. Och sen har vi delprov, räta linjer. Sådär. Jättefint. Sådär. Lägga till de avsnitten i min delplanering.
schmackadebang, ser ut så här. Och sen kommer jag på, men shit, hitta m-värde för retalin, jag har bara en lektion för det, det kan inte, det går inte, vi måste ha två. Då går jag in här, redigerar min delplanering, scrollar ner, så har jag alla mina avsnitt här och säger m-värde 2 istället för 1. Och vill jag här kan jag också ändra ordning på det, men det ska jag inte göra just nu. Scroll, scroll, spara. Så kan jag göra det här med alla kapitel eller delområden eller vad du vill kalla dem för i hela kursen. Sen när jag är klar med det så kan man göra så här. Titta. Ett nytt kursupplägg som får heta Falks planering för matte 2b. Här kan man ha en fin beskrivning om man vill det. Det har inte jag just nu. Det här är matte 2b. Lägg till. Och nu, vet du, här inne i, så här, jag kan spara den här förresten, för att det är mycket möjligt att du råkar spara också och tänker sen, vad var det som hände här? Ska jag lägga till fler avsnitt här? Nej, det ska du inte göra. Däremot så ska du lägga till de här delplaneringarna. Matte 2b repetition, matte 2b linjära funktioner. Och det gör du inte härifrån. Du går in och redigerar din planering, helt totalplaneringen. Här nere. Så tänker jag lägga till matte 2b repetition här. Där. Och här måste jag tyvärr ange en storlek också. Det är lite fånigt. Storlekarna är egentligen bara relevanta när man skriver in avsnitt här. Direkta moment. Men nu lägger jag in delplaneringar istället. Och sen hade vi matte 2b linjära funktioner. 2b linjära funktioner, så där får jag skriva en etta också. Jättefint. Spara. Du undrar hur fanken det här kom sig. Det ser ut så här. Vad coolt. Så. Nu har jag gjort en totalplanering som innehåller delplaneringar. Och mina delplaneringar skulle faktiskt kunna innehålla ännu mindre delplaneringar om man skulle vilja det, men det har jag inte just nu. Okej. Okay. Wow. Gud vad coolt. Och det här har vi då för alla kapitel eller alla avsnitt eller, områden i hela kursen. Och sen går jag till mitt schema och så säger jag markera alla lektioner. Du vänta, jag ska visa en sak till innan jag kommer dit. Det här blir ganska ostrukturerad video, du får leva med det. Jag kanske kom på att efter det här så vill jag ha, liksom skjuta in lite andra saker, andra avsnitt eller moment som inte finns i de här delavsnitten. Till exempel kanske jag vill ha ett avsnitt, jag vill lägga första lektionen på att bara prata med eleverna och lära känna dem och lära mig namn och grejer. Lära känna varandra blir ett moment i kursen. Och sen har vi reservlektion kanske. Att lägga mellan de här två om det behövs. End sections. Då har vi delplanering, delplanering. Lära känna varandra, ett moment. Reservlektion, ett moment. De här kommer i fel ordning. Så jag går in och redigerar det här avsnittet. Lägger den här lära känna varandra överst. Och reservlektionen mellan de här två. Gud vad fint det blir. Spara. Nu. Är du beredd? Nu går vi till mitt schema. Jag markerar alla lektioner. Scrollar ner till avancerade åtgärder. Och sen så vill jag fylla mina lektioner med en outline, en planering. Och här finns det då Falks planering för matte 2b. Som innehåller delplaneringar. Väljer jag den och kör. Så kollar den här webbplatsen vad som ingår i de här delplaneringarna också. Smack, smack. Och sen så säger den, jag la till 16 lektioner, 14 lektioner blev över och de har inte gjort någonting med. Så står det här, lära känna varandra, en första lektionen, diagnos, andra lektionen, träna negativa tal, träna bråkräkning, 1 av 2. För det var 2, skulle vi lägga 2 lektioner på. Sen går vidare. Reservlektion mellan de här två avsnitten. Sen kommer räta linjen. 1 av 2. Här är 3 lektioner. Sådär. Och det här dyker upp i schemat. Smackat i bang på det här viset. Och det är också så att diagnosen här, när eleverna kommer hit och klickar på diagnoslektionen, så får de upp den beskrivning som du har gjort för diagnoslektionen. Och just nu kommer det dessutom, det här är upp 2 gånger, så ska det inte riktigt vara. Men det får vi göra med just nu. Ja.
Och du kan, om du vill, skriva ut en veckolista på det här viset. Vecka 36 så gör vi de här sakerna. Har du gjort någon närmare beskrivning så dyker den upp i veckoplaneringen. Annars så kommer bara rubrikerna så här. Och här står det träna bråkräkning. Hade du skrivit upp någonting stort om träna bråkräkning så hade det synts här. Det hade inte repeterats nästa gång bråkräkning dyker upp. För så mycket papper behöver man inte skriva ut. Så, det är det. Jag är jätteglad att det liksom var så pass enkelt för mig ändå att lägga in delplaneringar. Den funktionen på kursplanering.se. Hoppas du tycker det är lite kul också. Tycker du att du vill fortsätta kolla på videon här så häng kvar så ska jag visa en grej till som är lite kul. Du har kanske har du använt kursplanering.se så har du redan sett det här. Men om du inte har gjort det så kan jag visa en grej som du kommer gilla som lärare. Här är mitt schema för matte 2B och 2C. Just nu kollar jag på veckolistan men jag går in på administrationsfliken för den här. För då upptäcker jag efter diagnosen att vi måste lägga in en lektion till. Det var någonting som verkligen inte fungerade så vi måste ta en lektion och planera eller jobba med någonting. Då kan jag göra så här. Jag tar alla lektioner utom de två första. Här skulle jag vilja, liksom, istället för att börja med att träna negativa tal så måste vi göra den här extra grejen, vad det nu är för någonting. Och så vill jag flytta ner allt det här innehållet ett steg. Hade du haft det här i ett Excelblad eller någonting sånt, det hade varit mycket copy-paste med de här datumen. Nu är det en knapptryckning för att göra det här istället. Så kan man dricka lite te medan det här görs. Så har du två lektioner, tom lektion och sen kommer resten av din planering. Är inte det smidigt så säg. Och om eleverna följer det här i sina telefoner med en iCal-prenumeration så kommer uppdateringarna pushas ut till dem så de märker det. Det var det. Hoppas du tyckte det här var kul. Kursplanering.se, en öppen sajt, vem som helst får vara med. Än så länge kör den i betatestning så du måste mejla mig om du vill ha ett konto. Min e-postadress är till exempel johan.falk@rudbeck.se. Jag kan ta ett kon där också. Sådär. Mailar du dit så får ge dig ett konto på kursplanering.se. Så, att man bryter upp en planering i delplaneringar på det här viset gör att man har mycket lättare att återanvända planeringar. Det är Thomas Wallgren i Danderyd som har fått mig att inse det här. Och jag tackar honom mycket för det. Tack för det Thomas. Han är en av betatesterna på kursplanering.se. Så, nu tänker jag sluta prata och vi ses i en annan video. Hej då!